Hej allihopa, välkomna tillbaks till en ny video. Idag så tänkte jag fråga er, dig Elin, dig Albin, dig Kevin. Jag tänkte fråga er, vad tycker ni om Kungsmatsskolan? Där vi går och går handel, vad tycker ni? Jag tycker det är bra. Och jag kan berätta en sak, nu kan jag ha bild hemma. Jag fick färgpenna och batter som jag nu kan rita och ha bild hemma. Det är kul, ja. Och ni kan berätta vad ni tycker om er skola. Jag tycker den är bra. Ettan, när vi gick på ettan så tyckte jag det var lite jobbigt. För då hade jag jobbig tid och det. Ja, men det är bättre nu. Ja, det blir bättre ett tag. Ja. Ja, det var en liten kort video. Och då kan ni berätta i kommentarsfältet. Du Alvin, du Kevin, dig och du Elin. Då kan ni berätta vad ni tycker om er skola. Jag tycker det är bra. Och jag kan säga grattis efterskott. Kevin, om du ser den här videon. Ja. Då får jag tacka för ni tre som har sett videon. Och alla andra som har sett den här videon. Tackar jag för ni som har sett videon. Gilla, kommentera, prenumerera, sprinkla och dela. Så missar ni alla i nästa video. Vi hörs som vanligt i nästa video. Och då får vi se vad det blir för video. Hej då.